från MSK Hammaren. Han debuterar i en lånad bil, han åker i en Opel Kadett. Vi har Hallsbergs NK och han i en Volvo. Västerås MS som går upp i ledningen och Braxmatte kämpar och kämpar, men han kommer väl att fixa den andra platsen här långt, och vi har en liten vändning där utav nummer 5 är det väl, Stefan Liljestedt från MK Speed som får börja om. Aj, aj, aj. Speed är nog från Stefan, och så ser vi Braxmatte ute i gröngräset och kollar lite grann hur det ser ut där, kommer igång, men han är på en femte plats. Så har vi fått upp Mikael Larsson från Hallsbergs MK till en andra plats, och så är det Nordvästborgen då i ledning ut på andra varvet. Nummer 3, Marcus Norgren från Västerås MS. Följt av nummer 7, Mikael Larsson från Hallsbergs MK. Och så är det ytterligare en Volvo, och nummer 6 är Nathalie Jonsson från Västerås MS. Det går riktigt, riktigt brett för nummer 7 där nere. Har inte riktigt ordning på grejerna, får lov att backas ut ur placeringen och tappar en placering. Och så har Liljestedt kommit igång riktigt på allvar, och då har han kommit upp till en tredje plats. Tagga på någon utav bilarna. Och vi har gultaggat för att Braxman har stått stilla ett tag. Vi är ute på sista varvet, och det är fortfarande så att det är Marcus Norgren som har anmält sig med Ford Sierra, men som bevisligen åker i en Volvo idag. Vuxen ålder då, så handlar det om att börja åka Volvo. Bara målböjen kvar och målrakan, och det är en promenadseger för Marcus Norgren. Han tar 7-poängaren i dagens första hit. Så får vi då Liljestedt som står stilla på första varvet. Vi kör upp sig till en hedrande andra plats. Så det var nog mycket, mycket bättre än vad han kunde våga hoppas på när han stod delvis med bilen utanför banan. På tredjeplatsen gick till nummer 7, hit nummer 11, och det första hitet. Som har väldigt, väldigt jobbigt med bilarna som kring sig. När hon väl börjar få ordning på grejerna, då kommer de ifrån andra hållet. Och det är så att är Marianne, det är Braxmattes hustru och sambo, som är uppe i ledning med den här Opeln som Braxmatte hade lite svårt att hålla kvar på banan. Då ska vi se om Marianne kan lyckas bättre. Så är det Katja som har kommit tillbaka bra. Hon hade trångt direkt efter startplattan när hon kom in i första böj, men hon får tåren på grejerna, och så är hon lite, lite ofin och knackar på riktigt, riktigt ordentligt hos Marianne. Och det är väl så att det var en liten, liten för hård puff för att det ska vara godkänt. Hon kommer att inkassera en svartflagga på sitt nästa besök vid målposteringen. Och det är så att Marianne Andersson har fått ordning på grejerna igen, kommer att fullfölja hitet, men istället för att vara i ledning så är hon nu på en femte plats. Det är Rayman, den blåa Saaben med vita revärer, som är på tredje platsen. Och ledare då är väl Göran Gustafsson från MSK Hammaren med den vita Saaben. Så är det trångt om fjärde platsen. Här kommer ledaren ut på sista varvet, nummer 71 Göran Pettersson, på andra platsen Matti Reiman, och på tredje platsen Pelle Romström ifrån MSK Hammaren med den röd-gula Volvo 240. Och det är Hammars färger som han också har anammat. Sista varvet, det är ju ändå tre varv man ska åka i kvalomgångarna. Hon hade bra häng på Marianne, har kanske med facit i hand skulle haft lite mera is i magen och väntat på ett lite bättre tillfälle. Klippt i lite för hårt, vänder runt med Marianne, och då är det absolut en svart flagga. Det är målgång, och det är hitseger till 71 Göran Gustafsson, andra plats under 72 Matti Reiman, tredjeplatsen till nummer 70 Pelle Ramström. Sitter på platsen, nummer 10 Janne Into i en VW för MSK Hammaren. Kör för team med Becca Power, har en hitseger 7 poäng. Ytterligare en 7-poängare, 46 Magnus Karlsson, Eskilstuna MK, med Saaben står på andra platsen, hitseger 7 poäng. Nummer 19 Kristoffer Rubin, Västerås MS, anmäld utav Kungsvåra, bilmontering, 7
Klara bilen mot ledning, 4 poäng åker Saab. Så fullföljer han varvet, men jag tror att han redan nu har upptäckt att det var målgång.
Han tar sin bil bara runt för att komma till depån. Kommer Reiman att få målflagga? Reiman Matti som har en rålbunka på vänster framdäck.